Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars 3 The Clone Wars. Vi är nu inne på den sista delen i General Grievous, eller General Grievous, det är den tråden. Vi ska ta och Grievous Intrigue och köra igång det uppdraget. Och det här är nummer 6. Sen vet jag faktiskt inte om det kommer någonting efter det här. Det ska bli spännande att se. Story mode, let's go! Hoppar över det där. Och så ser vi vad som kommer hända. Ja, tack. Kycklingbuljong. Gotti gotti. Om det var det, det vet jag inte. Behöver inte vara det. Om vi är tysta, då hör de oss inte. Då tror vi inte att det är någon som är hemma. Jag stänger in mig här. Visst är han en Jedi, va? Sande. Jo. Eller? Jajamensan. Och som heter Ethcott. Okej. Okay. Vad ska vi göra här då? Ska vi bara skicka iväg den här? Jag kan bara försöra grejer. Är det här en bil? Jag vet inte. Okej. Okay. Vi tar och utforskar här. Där kan jag inte förstöra. Då kan jag bara... Jag bara kastar dem på grejer. Varför då? Då kom de in här. Hörru. Grievous. De här småttingarna tar vi. Ja, ja, ja. Men man kan ta hans svärd. Kan jag hoppa in här? Nej, det kan jag inte göra. Okej, jag släpper in er då. Om ni vill. Om ni så gärna vill. Jag försöker komma och visa det på Steve Linan. Men det kan jag ta dem för sig. Det är huvudlöst bekymmer. Vi gör samma sak med dig också. Lite fintning. Ja, med huvudet. Ja. Huvudlösa tanke. Det är verkligen, man bara skinkar bort de här huvudena hela tiden. Slarsylta. Det kommer ännu fler, okej. Okay. Ah, jag förstår. Vi ska nog förmodligen ta och lura hit i Grievous och kasta grejer på honom. Kom ni, Grievous. Lille gynnare. Så om vi inte tar den där och så kastar vi den på Grievous, kan vi göra det? Ta honom. Nej, det gick inte. Okej, okay, om vi tar och gitar på dig så att du står still. Nu när han håller på där och grejar dona. Så. Så där. Nu står han där och hostar. Då kan vi ta ett livet av dig. Mhm. Undrar om jag behöver ta bort dem här för varenda gång. Det kanske är så. Vi kan testa. Jag tar den där. Nähä. Tar och slår dig. Så att den blir en fegis. Här är du. What? What? Okej. Okay, de är alldeles för dryga. Så. Hia! Nej, han inte. Jo, han. Jag tänkte bara hela friden. What in the whole fried? Tänkte att jag inte skulle hinna ta och slå någon. Men det var lugnt. Så, det fightas lite grann här. Så tar du lite piano, va? Jag vill kasta den här. Yank! Okej, han tappar livet. Trots att... Eller ja, han tappar livet av att man kastar en grej på honom. Åh, nej! Jag blir inte fångad taget. Vår bästa vän. Vad är han det? Jag vet inte. Dra in kommande meddelanden från General Grievous. Det blir dags att desarmera honom. Hallå, vad är det här? Då står ju felparkerad. Det är orimligt. Lägg in backen. Det ständigt dessa tvättmaskiner. Han har mycket så smutsiga kläder. Spionflygplanet. Åh, det är dubbelt äventyr. Eller dubbelt äventyr. Dubbelt äventyr. Vi ska ha två olika. Vi har Anakin och sen så har vi Obi-Wan.
Och vad heter den här då? Adigalia. Jag vill ha Anakin. Anakin. Nu ska vi samla cash här. Och jag har fortfarande mina gånger två aktiverade. Det är väldigt viktigt. Det blir så otroligt trist när man märker att man inte har aktiverat det gånger två pengar. Då får man ju bara hälften så mycket av vad man kunde få. Om man missar det. Smäck. Och det. Det är sant. Det är på riktigt. Det är på riktigt. Vi förstår det här. Panelen. Alltså enda anledningen till att jag gör det här, det är bara för pengarnas skull. Det är ju någonting som är otroligt tillfredsställande när man liksom får ett achievement. Och det achievement som jag letar nu, det är ju väldigt lätt att få. Eller lätt och lätt. Det kräver inte speciellt mycket. Men det är 100%. Så, bort med er. Här känns det. Ah, där. Jag ska ta och fixa den här. Vänta. Så. Vrid. 1 av 5. Nice. Nice. Och vad är det mer här som vi kan använda oss av? Eller göra? Vad mer kan vi göra? Jag är snart på 50%. Snart på 50%. Det betyder att det kommer bli mycket pengar under den här banan. Kanske. Jag vet inte. Det är bara ett hastigt antagande. Har jag rätt? Jag vet inte. Har jag fel? Jag vet inte heller. Jag har haft fel förut. Här ska det finnas ett sånt här... En lever eller vred. En ratt. Och den finns säkert under i den här. Och den där ska väl sprängas då. Ska det där vara silver? I guess so. Jag antar det. Det gör ett antag att det. Ta den här. Nämen! Fejsen. Håller på att backa. Så. Där har vi fixat den. Ska vi sönder det här. Kommer ändå ganska bra med pengar ändå, tycker jag. Här inne fanns det ju... blå peng, såg jag. Är det... Nej! Vad är det här? Försvann den blå pengen? Skämt! Oh my god. Varför hallå, Adi. Varför hjälper du mig inte? Jag hör inte vad du säger. Mina öron. Alla mina öron. Har hon fler öron? Eller bara håret? Kanske konstig fläta, jag vet. Hur ser det ut? Är det där? Det är en hjälm. Det ser mer ut som en hjälm. För att vara det. Ska man verkligen förstöra de här på något vis? Ja, det ska jag visst göra. Sådär. Nu tar vi oss in där. Men om jag vill ta mig in här, det får jag inte göra. För det är stängt. Här var det stängt. Jag vill bara berätta för dig att här var det... Ursäkta mig. Så man måste ta det ganska snabbt alltså. Eller? Aha. Vad intressant. Var det verkligen intressant? Bort. Nu ser jag, nu har jag ju... Hörru, lägg av. Nu har jag... Sluta! Kom inte hit och stör mig. Ska den hit? Ja, det ska den. Då har jag fått den där. Kan jag flytta på den sen dit, alltså hit upp eller? Nej, jag måste nog använda och spränga den där för att kunna få den sista. Den sista runderatten. All right, true Jedi. Mycket runderatter. Mycket bra. Roligt. Jag tycker det är lite irriterande att det kommer alldeles så många. De skjuter med ryggen som är riktigt fegis. Lägg upp. Det var väldigt lite bygga på den här banan. Tycker lite synd. Måste få bygga mer prylar. Då gick jag sönder. What? Ska jag skicka iväg dig? Jag ska ta och flytta. Såg typ ut som en kaffemaskin. Så. Nähä, det bara sprakar att ha så här.
Men det där var guld. Den kan jag inte jag förstöra. Inte än. Måste vänta tills jag har den här Big Bubba. Större bubben. När kommer han då? Där har han. Skjut inte. Inte han. Så, vi ska ha dig. Ta den där. Skjut på den då. Okej, det verkar inte funka. Snälla, sluta rör på dig. Återigen så kommer jag gnälla om att jag inte har bytt kontrollen. Jag måste verkligen göra det. Bort med huvudet. Jag tror inte att det är något mer som jag behöver göra. Eller jo, jag kan göra massa saker. Vi ska kasta på den. Där, flytt. Flytt. Frost, scram. Så tar vi den där och så tar vi den. Ketchung. What? Kom den tillbaka? Vart har vi... Hallå? Vart är ratten till den där då? Hörru, vart har du... Okej, okay. Kan det komma en till sån här stor? Där. Hörru, kom hit nu. Kom hit! Jag ska prata med dig. Så. Så skjuter jag på den där. Kommer den att gå sönder? Nu! 1 av 3! Då tar vi den. Då tar vi den. Japp. Lätt värt det. Bara det inte går sönder. Så. Använder er. Men vart är vrede till den där då? Det struntar vi. Vi kastar bort honom. Det är bortkastad. Vi går upp här. Fick jag minikittet förresten? Kom det bara fram? Nej, jag tog det inte. Oh my god, jag hade grämt mig kopiöst om jag inte hade tagit det där. Om man hade missat det. Ingen vrede här. Eller ratt. Ratta. Så. Ta lite cash. Cacholas. De går inte sönder i lika många delar de här verkar som. Ja, vi behöver ha det i huvudet. Ska han springa och... Han springer och gömmer sig. Vilken fegis. Nu tar vi den här. Vi får vara rädda vår vän här. 37 med mig. Så, här är jag. Aj, kapten. Det var du. Bakom dig. Nej, det var det inte. Nice. Ska vi hoppa ner där. Slänga den i isen. All right. Just det, jag hade helt glömt bort att jag faktiskt hade Obi-Wan. Jag glömde helt bort att jag hade Obi-Wan. Jag hade lite till uppdrag. Det kan vi inte ta. Vad har vi här då? Men hallå, vad gör vi här? Vad blir det av den här då? Är det här bara... Är det bara för kul skull? Det fanns ju ingenting här. Jag tar den där. Kastar den. Pengar. Och här så hade vi ingenting annat av värde. Okej. Okay. Gick jag hit helt onödan? Är det... Ska vi ta och connecta dig med någonting? Nej. Jag ska bara kasta sönder de här grejerna. Okej, det verkar inte finnas något intressant här. Då lämnar det här stället. Så går vi vidare. Let's go. Kom igen nu, Clone Trooper. Du har inte ens fått ett namn. Inte ens ett nummer han fått. Eller kod har de väl. De har väl en så här bokstavs- och sifferkod. Visst är det så? Nej, men titta. Här kommer Grievous. Ah, jag ska locka dem. Eller locka honom dit, antar jag. Eller? Kom igen, Grievous. Jesus, där kommer de här. De här måste jag ta bort. Otroligt irriterande.
Men det borde ju vara så att när jag har avklarat den här banan, då får jag möjlighet att kunna köpa de här Robonino eller vad de hette. Så, nu. Nej, men det var självaste. Så. Att han klarar sig utan huvud, det är ju ganska speciellt. Okej, ska du bara stå där nu och fjanta? Nähä. Kommer han här och ska hosta. Vart ställde du den? Bort. Cross. Där, och så kastar vi den på Reeves. Yep. Vart ska du hoppa nu då? Är det Clone Trooper? Nu får du faktiskt ta och hjälpa till lite grann här. Hur gärna jag skulle vilja att det här var en elmansshow, så gör någonting, kom igen. Sluta sitta och chilla. Sådär, Grievous. Hopp och lek. Kan jag ställa sig där? Oh my god, Obi-Wan. Men ta tag i... Jesus. Man kan inte få ta två liv av honom på en och samma gång. Utan det är bara den här lådan man kastar. Det är den som tar livet. Så, ska vi bråka nu då? Där. Jag vill bråka. The boink! Ta din hostmedicin du. All right. Det hade han sönder massa saker. Wow! Nice! Kolla killen. Ska jag kasta på honom kanske? Kanske det som är grejen. Okej, okay, är det mer? Okej, det är mer som ska kastas kanske. Vi tar en stol! Nej, du missar honom! Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Nu får du ta och lägga av. Gå hem. Så. Skickar vi den dit. Tappar hans liv. Jag tror inte han tappar liv. Ska vi måste kasta något annat på det? Typ som en stol kanske. Kanske något... Okej, vi kanske måste ha någonting större. Okej, nu tar vi och fightas. Nej, men du står i vägen. My god. Det är någonting annat som jag ska göra. Jag ska inte ta och kasta... Kanske kasta mer grejer på honom. Okej. Men, Jesus Christ. Vad är problemet? Så. Nu tar vi en stol. Sådär. Och så tar vi... Ah! Han... Okej! Okay. Jag såg. Det är förmodligen en av lightsabers som jag ska ta. Det är därför. Missar ju hela poängen. Så, nu. Sådär. Var ska vi kasta han då? Jag vet inte. Ska vi kasta han någonstans? Bara skicka iväg han. Nähä! Jag lyfter honom. Till vad? Till vilken nytta? Sådär. Grievous? Vart ska du? Vart ska jag skicka iväg dig? Var någonstans ska jag skicka honom då? Vart ska jag skicka honom? Eller ska jag bara... Ska jag byta karaktär eller? Är det som är grejen? Men om jag byter karaktär, om jag byter bort från Obi-Wan, då kommer han ju inte behålla honom i... Vad är det de vill att jag ska göra? Jag är korkad. Alltså jag måste vara korkad. Så. Fel. Vi ska lyfta upp honom, men oh my god, lägg av. Jesus Christ, jag känner att jag börjar tappa humöret. Jag börjar tappa humöret. Så. Är för nära nu. Nej.
Men lägg av! Lägg. Ägg. Så sitter jag fast här. Så. Oh my god. Du står i vägen också. Jesus Christ. Ah! Aha! Ska vi ta och använda bomb? Det glömde bort att han hade sånt. Då är jag med. Då är jag med. Vi kanske ska använda den. Men byt till... Jag förstår inte varför inte vi byta karaktär. Jättekonstigt. Så. Det är en grej. Nej, det är inte. Alltså, jag förstår inte. Men herregud, vad är problemet? Kasta den där i face på honom. Lyft upp honom eller gör någonting annat. Så. Bomb. Den där kan jag inte ta. Ska vi lyfta dig? Nej. Ursäkta, vad? Vänta nu. Vänta nu. Nu tappar han ett liv. Menar du på fullaste allvar att han har... Ja, så att jag kastar in honom i... Jag kastar in honom där. Nej. Jag kastar in honom i någonting. Och vad var det? Var det någonting här? Det är helt orimligt. Oh my god. Jag såg att det kastade in honom med någonting. Så, då tar vi den där. Så. Så. Ställer vi oss här. Så lyfter vi upp dig. Och så skickar vi in dig i... Nej, men varför kastar du inte bort honom? Vad är problemet? Han blev ju kastad till någonting. Det är ingenting som togglar. Det är ingenting som togglar. Jag blir deprimerad. Det här var jättekonstigt. Sluta med det där. Dumheten. Så. Oh my god. Ja, kasta den här då. Om du så gärna vill. Oh lord. Ge mig styrka. Nu sitter jag fast igen. Okej, om jag ställer mig här nu. Vad är det han ska kastas in i? Det är ingenting som togglar. Jag fattar inte. Alltså hur omständigt ska det vara? Så. Så. Vad är problemet? Vad är problemet? Är det mot dörren man ska kasta honom? Är det på riktigt mot dörren som man ska kasta honom? På riktigt, är det mot dörren? Du måste skämta med mig. Nähä? Då kastades han inte. Alltså det är någonting som är galet. Skämtar du med mig? Det kan omöjligt vara dörren. Alltså jag har provat att trycka åt sidan, trycka fram, trycka bak. Alltså jag har provat att göra allting och är lik förbaskat. Så har det varit så okonsekvent. Så fruktansvärt okonsekvent. Makalöst frustrerande, säger jag. Du får smaka. Nej, det går så gott en sönder. Nej, det är lite förbaskad. Eller var det... Ska man använda sin force på det där viset, eller? Nej, det kan jag inte tänka mig. Det kan jag inte tänka mig. Det känns jättekonstigt. All right, så vi har ett... Nej, inget flyguppdrag.
Ska vi byta till dig istället? Japp. Det gör vi. Ja! Okej, ska han hålla på och dansa här? Det är som en dansuppvisning. Då byter vi till Obi-Wan. Kan du slå den ryggen? Nu är det fruktansvärt ljust här. Vi går på options. Nej, det är fel. Extra. Är det Glow Dark som gör här? Nej. Oh! Oh! Nice. Åh, oh, nej! Mitt liv är över. Jag är besegrad. Bron kommer att gå sönder. Skynda dig. Mm. Fly som en liten spindel. Jag tänkte säga att vi ska komma och sparka bort den. Jag har dig. Bra jobbat. Bra tänkt. Smart clone trooper. Right. Då har vi ett flygaruppdrag med Anakin också. Där kan vi ge upp den. Då har vi fixat det. Jag tror jag vill göra flyguppdraget med Anakin först. Det känns kul. För att flyga med ett nytt flygplan. Rymdskepp med. Okej, vi har... Nej, nu är jag utanför. Jag vet. Sluta tjata. I know. Vi tar och hoppar av här. Där är ju... Där var de ju. Så jag ska bara hit. Göra någonting. Eller? Så. Okej. Okay. Det här var konstigt. Men jag vill ha flyguppdraget. Så. Okej, okay, då fick ni fler. Ska jag måste byta igen då? Ja, då byter vi igen. Då kör vi Obi-Wan. Obi. Han tar sig inte upp dit. Det vill jag ha clone troopern. Så. Ja. Men kan inte du ta det upp här? Jo. Oh my god. Snälla. Okej. Okay. Så. Tack. Så kastar vi det på den. Stege. Eller? Nej. Ja, det blev en annan platta. Okej. Okay. Det är inte. Nej. Clone trooper. Clone trooper. Tack. Kom igen. Så. Alltså nu funkar det för Obi-Wan att hoppa. Jag ser... Ja, okej. Jag blev lite gladare att jag fick pengarna. Sådär. Kommer det nu? Jag får ändå ganska bra med cash för den här. Ish är cash som jag inte behöver. Men jag tar dem då. Så. Så. Då följer vi efter Grievous. Ska vi inte göra något mer med Anakin? Han har bara ett hjärta kvar. Ett HP. Han skulle säkert göra någonting mer med Anakin där ute. Det struntar vi. Bort med raketerna. Rockets away. Anakin, han är fortfarande kvar. Han är fortfarande kvar. Vad händer här då? Så. Alltså en lightsaber, snacka om fantastiskt verktyg. Jag skulle vilja ha en sån direkt. Utan att tveka. Gå och lägg det. Men du också. Hur många är det egentligen? Hur många finns det? Ah. Ahaha. Anakin, han ska hit ändå. Jag tar bort de här då. Här, nu får du ta och skärpa det här. Så. Vi flyttar på den. Oh my god, snälla. Gör någonting. Teamet. Vi bara står här och gör ingenting. Någonting. Gör någonting. Så. Ska vi bygga här. Det är fel. Så.
Nej, oh my god, det är fel. Jag vet inte om den måste vara exakt. Så, nu känns det som att den var exakt. Så. Och så tar vi den där. Och så ner. Hur ska jag nå den där? Finns det inte en chans i hela världsrymden att jag kan inte hoppa dit upp. Så högt kan inte jag hoppa. Ja! Kom igen. Skräp. Nedran skräp. Jag fick inte tillräckligt med pengar för att kunna trösta med det heller. Går allting att lösa med pengar? Nej, det gör det inte. Så. Ah, nu har vi aktiverat så att Anakin kan ta och flyga och rädda dagen. Nu lämnar jag er här. Jag är lite trött på det här drabblet. Nu tar vi karaktären som kan och ska flyga. Let's go. Vart hade vi där? Men jag behöver ha... Vänta. Så. Så. Och så tar vi den där uppe. Så. Hämtar vi mer bombergranater. Vi ska ha det där. Whoops! Vad var det där? Ursäkta mig! Aha! Det är någonting där. Aha! Ah. Vilken buse. Kan jag skjuta på någon mer grej? Nej. Okej, okay, då landar vi här. Jag tar med mig granaterna. Eller bomberna, rättare sagt. Hoppa på nu så vi kan sticka. Jag hotar armen. Alltså den här droiden hade redan hål i magen så det gjorde ingenting. Han bara fejkade. Nu med kaffe! Det är det jag vill ha. Nej, jag ska aldrig. Oh my god. Så sjukt taggad för kaffe. Yes, han fick den inte. Så bra. Oh my god, så sjukt bra. Det var det bästa under det här avsnittet. Att han inte fick sin kaffe. Adi Galia. Någonting, jag vet inte. Vi lämnar det. True Jedi, 100%. Let's go. 1,6 miljoner. Jag trodde jag skulle få mer. Ett minikit. Det var inte mycket. 28 guldklossar. Finish story. Ska vi få se en liten trevlig efter film. Vi flyr från scenen. Alla får dricka kaffe utan honom. Så bra. Oh, Jesus. Det är helt magiskt. Åh, det får han den sista kopp. Och i och med att vi gjorde en loop där så fick en kaffe till över sig, antar jag. Clone Wars, developed by... The well up, why? 37,7%. Det är inte 100%. Långt ifrån. Men nu, när vi har gjort det här... Så går vi hit och kollar. Är det någonting mer som har låsts upp? Nej, det är inte. Det vi ska göra dock, det är vi ska ta och kika in... Vad var systems då? Då kan vi åka till olika system, eller? Hur funkar det? Rusian Moon. Vad säger den? Separatist controlled. Engage hyperdrive. Ja, det verkar finnas jättemycket saker som man kan göra nu när man har gjort klart freeplay. Republic Assault. Här har vi också massa saker. Frågetecken. Vad innebär det? Det måste vi ta reda på. Men vi får helt enkelt ta och göra det i nästa del. För... Jag vill utforska. Jag vill utforska vad allting innebär. Vad kan man göra? Och two player only. Ska jag försöka lura hit Danne så kan vi köra two player. Vi får se om vi får tid och möjlighet för det. Men vi ska ta och avsluta här. Det här var slutet för main story. Nu kommer ju allt sånt här extra.
det som är extra, extra. Är det extra bra? Det vet jag faktiskt inte. Det kanske är, jag har ingen aning. Men den som hänger med, den får se. Ska vi ta och förstöra den här och köpa den? Är det värt att köpa den här? Jag tror inte att det är det. Vi slår sönder dig. Nej, vad kostar det? 40 000, är det värt det? Nej, jag vill spara pengarna till röda klossarna. Vi avslutar här och så fortsätter vi nästa del. Tack för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv gärna en kommentar. Och se till så du prenumererar på kanalen om du inte redan gör det. Så du inte missar nästa del, för det vill man inte göra. Till nästa gång. Vi ses i en helt ny video. Och det är jag som är pappan. Hejdå!